I den här filmen så ska jag visa hur man kan göra en egen liten ask med ett broderat mönster. Det är broderat med korsstygn. Så häng med! Ska vi börja med att såga till bitarna. Jag ska ha två bitar som är ungefär 12 cm långa och två bitar som är ungefär 7 cm långa. Det viktiga är att de två bitarna som är 7 cm att de är samma längd och de två bitarna som är 12 cm att de också är samma längd. För då funkar det. Nu är det ju som sagt var viktigt att biten som ska sitta mitt emot den här på lådan är exakt lika lång. Därför så vet jag att sträcket var ju bra, men jag lägger den in till där och så ställer jag in efter den. Och så spänner jag fast så här. Ta båda sidor. Och så kör vi. Exakt lika långa. Så där, nu ska jag limma ihop dem. Och då ska jag ha de två sidorna för sig och de för sig så. Så jag tar de två och så stryker jag lim på de ändarna samtidigt. Och när jag drar åt lite grann så kan jag justera sidorna här så att de stämmer. Ser jag redan nu att vinkeln inte stämmer. Och hur kontrollerar jag vinkeln? Ja, det kan jag göra med vinkelhaken. Eller kan göra det med att mäta, lägga en linjal eller måttband diagonalt och se där. Där är det 10,7 och där är 11,2. Den är mycket längre här. Då ska den tryckas ihop på de två sidorna. Och det kan jag göra genom att flytta på tvingen lite grann så att den blir vinkelrätt. Och så kollar jag igen. Nu har jag 10,9. Och 11. Så, när limmet har torkat så tar vi loss tvingen. Och då har vi liksom grunden till själva lådan. Så, när limmet nu är torrt så ska jag borra för 3 stycken pluggar i varje skarv. Inte så mycket för att styrkan blir bättre. Det blir den i och för sig. Men för att dekorera lite grann så. Jag tar ett strykmått och så mäter jag exakt mitten på brädan. Där. Och så drar jag ett streck. Där. Jag gör likadant på den sidan. Likadant där. Och likadant där. Och när jag har ritat dit det så märker jag ut var pluggarna ska sitta. Då sätter jag små streck så här. Och så ska jag ha en precis i mitten också. Markerar jag i kryssen med en liten syl. För att ställa in hur, så att jag vet hur djupt jag borrar. Då lägger jag borret in till där så djupt som jag ska borra. Och så sätter jag en tejp runt där. Och då vet jag det sen när jag borrar. Så när jag har kommit dit in, då ska jag sluta borra. Och då har jag hamnat tillräckligt djupt. Se till nu när ni borrar att ni borrar helt rakt. Till den här, eftersom det är en ganska tunn bräda. Så använder jag 4 mm rundstav som plugg. Och då därmed ett 4 mm träborr också. Tänk på att låta borren snurra snabbt. Annars så kan det flisa ur här. Så hög hastighet på borren. Och tryck långsamt neråt. Se till att ni borrar rakt. Jag ska göra längden på träpluggarna. Så vet jag, ja, jag vet hur långt jag har borrat. Och då lägger jag på några millimeter, kanske 5 millimeter eller någonting sånt. Då kör jag samma längd på alla. När jag nu lägger i limmet här, då vill jag inte lägga för mycket lim. Men jag vill inte heller lägga för lite. För lägger jag för mycket, då får jag inte ner rundstaven eller pluggen i hålet. Och lägger jag för lite, då fastnar inte pluggen. Det bästa är om det kommer upp lite lim när jag slår ner den.
och blir det för trögt när jag slår i pluggen, då finns det risk att det spricker här igen. Det vill vi inte. Så, när pluggen har torkat så spänner jag fast burken i bänken. Tar min japansåg, så håller jag den med en finger så. Och sågar försiktigt. Så, när du har sågat av de här pluggarna då, då putsar jag lite grovt nu bara. Och tänk nu, vi ska inte runda några kanter eller någonting, utan bara platt. För att få bort blyersträck och få bort ojämnheter. På den här ramen så ska det sitta ett lock och en botten. Och vi ska sätta ihop detta först. Sen så ska vi såga isär hela lådan så att vi får själva locket. Men jag vill inte bara ha en tråkig sån yta, utan jag vill ju ha ett litet broderi på. Det här pappret sätter jag fast på träbiten. Och för att förbereda för att kunna sy dem med korsstygn, så ska vi markera alla hörnen med en liten syl. Och jag ska inte slå med hammare eller något, utan jag ska bara trycka så jag får ett litet märke genom pappret. Och det är alla ställen, alla hörn där själva stygnerna ska gå, måste jag markera. Och jag måste markera allihopa på en gång. Så, när jag är klar med det, då ska det bli öppna försiktigt nu så att ni ser att det är hål överallt. Eller markeringar överallt. Så där. Och den här lägger jag åt sidan, för den ska jag ju ha sen för att kolla hur mönstret såg ut. Nu ska jag ta och borra genom den här brädan då. För att kunna sy igenom den sen med korsstygn. Men var försiktiga, borret går lätt av så att man får vara jättenoggrann när man börjar. Och se till att hålla i borrmaskinen ordentligt och inte tappa den. Och så borra. Och då borrar jag i varenda hål som jag har gjort med sylen sen tidigare. Och när man är då klar så blir det någonting sånt här. För att det ska bli så bra som möjligt så slipar jag bort alla ojämnheter och alla urflisningar. Framförallt på undersidan efter att man har borrat. Det är lite små flisor och sånt där. Och de vill jag inte ska sitta kvar där. Då stryker jag lim på kanterna här. Försiktigt. Och så riktar jag in där den ska sitta. Där har du den. Så lägger vi på botten. På med en spännbit på den sidan. Och en spännbit på den sidan. Och sen när jag vet att allting ligger rätt, tar mina tvingman. Och så spänner jag åt. Sen är det bara att vänta på att det ska torka. Så, när du har kommit så här långt då, så är det putsning, putsning, putsning. Nu ska vi bara ta och dela den här. Och jag kan ju rita ett streck. Tänker att den ska delas där. För att få fram ett litet lock till den här dosasken. För att såga lådan på det hållet så har jag gjort en liten jigg. En liten hållare för den. Och då sätter jag fast den, själva lådan, längst ner här. Lite försiktigt så att jag inte klämmer sönder någonting. Kommer behöva sätta den så också. Själva lådan där, jag har sågstödet där. Jag sätter i sågen. Och nu när jag kommer mot slutet, då måste jag släppa på den för den klämmer åt lite grann. När jag är igenom nu så håller jag i biten också. Så. När vi har putsat ordentligt
Så ska vi ordna själva stängningsmekanismen. Eller själva insidan på lådan kan man säga. Sätta i såna här lister på alla insidor. Utav den här. Och den är 35 mm hög. Det innebär att den kommer sticka upp lite grann. Då får vi en grej som håller fast lådan. Så här har jag sågat till två sådana. Och de ska sättas fast där nere i. Lägger på lim. Trycker fast dem. Men som alltid så räcker det inte bara med att trycka fast dem. Utan jag sätter även en klämma som trycker till dem ordentligt. Och då prövar jag att sätta ihop den. Och då funkar det nog antagligen inte direkt. Utan de här små listerna måste slipas av lite grann. Men ta inte i för mycket för då spräcker ni dem väldigt lätt. Prövar jag. Nu ska jag brodera här på. Med korsstygn. Men om man skulle vilja ha exempelvis olja eller lack eller någonting på. Då är det nu man ska lägga på det. Och inte efter man har broderat. När man ska göra korsstygn då. Som ni ser så har jag broderat ett hjärta här. Ifall vi då tar alla hålen här. Det är ju precis det samma hålen som jag har gjort för att kunna brodera det här hjärtat. Och då tar vi ett utav stygnen. Det nedersta här. Jag har fyra hål här som en ruta. Ett hål i varje hörn på rutan. Och då tar jag och tar upp tråden i ett av hörnen. Och då måste jag ju då gå diagonalt över där i den rutan. Då har jag fått ett halvt stygn där nu då. Och sen då går jag över till nästa hörne och tar upp tråden. Och så ner igen. Och då har jag gjort ett stygn. Då ser ni det blir som ett litet kryss. Det här garnet jag har, ett molinégarn. Det är sex små trådar i. Och jag delar på det så att jag får tre trådar. Lägga undan den här. Och så har jag mitt mönster. Och då börjar jag här uppe. Drar igenom tråden och får ni titta på baksidan nu. Så lägger jag den däråt. För då kommer jag fästa den automatiskt. Och sen går jag diagonalt över den första rutan där. Försöker se så att den inte trasslar sig. Och så vidare. Rakt upp på nästa. Och då ser ni att jag hamnar på nästa ruta där. Och sen när ni då ska fästa tråden. När ni byter tråd eller när ni ska avsluta. Det är bara trä någon gång under ett stygn på baksidan. Jag tycker det är svårt att få tag i nålen där. Så jag använder ibland en liten tång. Eller en pincett. Och så drar jag ut. Och drar åt det sista. Och sen det absolut sista. Klipper jag av tråden. Och då är det bara att titta. Se hur det blev. Sådär. Vad säger ni? Nu är det er tur att pröva. Lycka till!